Det är bästa resan det här. Eller hur du ser det? Ja, det är bra alltså. Systrarna Gunnel och Marita från Hofors är riktiga Ullareds veteraner. Ja, men gud, Marita, nej, vet inte vad han ska ha. Nej, men jag vet vad jag ska. Men trots att de är i Ullared många gånger under sommaren så hinner de ändå inte med att se allt nytt. Gud vad de bygger. Ja, fan, de har gjort om här. Ja, jag känner inte igen det. Nej. Här bodde vi förr, Marita. Här uppe i en stuga. Men du, nu har vi bott både i en källare, vi har bott i tält, vi har bott i husvagn. Tält? Vilket jävla tält. Ja, ja. Men jag har bott i tält förut. Ja. Nu ska vi i hotellet. Sen får vi se. Det blir spännande. Fast det står trist och grått utanför. Fan, de har ju blommor här. Hur fan kan säga att det ser trist och grått ut? Ja, men titta på väggarna. Ja, men det är att det inte ska bli skitet. Fattar du inte det så går så mycket jävla långtradare här. Här får man inte parkera framför den så här. Den där skylten. Och det är inte framför porten. Och här är porten. Det är infart här. Ja, för att kunna parkera. Att man hoppar ur, det får inte parkera här, tack ska du. När fan gick du bilskola? Nu tar jag min väska här. Nej, den är låst. Ja, men jag har portmonnén alltihop där. Det är stulet så här utan pengar att handla för. Jävla ont i knä. Välkomna. Tack, tack. Vi ska ju checka in oss. Det skulle ni göra. Ja. Hopp! Ja, går då. Fan, vad rädd jag vart. Titta. Här är du flott, syran. Ja. Batteriet i mobil. Det här stavar man W på. Det här vanish. Det stavar man med W. Är du säker? Jag har 4 burkar och 5 flaskor hemma. Jag är inte säker ändå, alltså du. Är det enkel med, då får du betala mitt. Efter att ha slagit vad om en burk rosa fläckborttagningsmedel ska nu systrarna Gunnel och Marita från Hofors sakta men säkert ta sig till varuhuset. Passa dig så inte blir påkörd. Jag blir nervös, jag. Vad är det som är på schemat nu då? Shopping in och shoppa. Vad gör du nu? Vi ska korga och sätta in. Varför då? Ja, men det kan ramla ut annars. Utanför här. Men du har ju en stor korg i vagnen. Ja, men handla flaskor kan det rinna ut. Så. Rinna ut? Ja, det är inte säkert att alla flaskorna är tät. Folk, och sätta dem på och sätta dem tillbaka. Mode. Nu ska jag visa er att jag kassar hemifrån. Jag har namn och allting. Det går jättebra. Hur har du märkt dem? Namn, adress och telefonnummer. Ska du se? Så här så. Tur är. Fast nu är det där, det blir ingen shopping. Kom nu. Ja. Men jag är från liten, ja. Vad fan gastar du om då? Ser du enkel V? Enkel V? Enkel V? Den får du betala åt mig. Du ska ha det. Systrarna Gunnel och Marita från Hofors börjar bli klara med dagens shopping. Och det är dags för lite eftertanke. Jag har nästan varit här 50 år. Hur har ni utvecklats med åren då? Om man gör jämförelse med Ullared. Om man säger hur ni har utvecklats. Men nu har man kommit till toppen och nu är det utförsbacken. Ja, men det har varit utför när man fyller 30 för fan. Nej. Finns det någonting som blir bättre av att bli äldre? Ja, man blir säker på sig själv. Jag litar på mig själv att jag kan klara av om jag ger mig iväg någonstans. Och jag är rädd för mig själv. Ja, det har hon alltid varit. Hon är föndren. Ja. Ibland kan man bli tokig på honom, vet du. När Oskar, vet du, hon ringde till mig och nu packar ihop och sätter dig i bilen och sticker upp till mig. Du ska se, det var 4 motorcyklister som har parkerat uppe på kullen där med trädet. Oskar slog ner i trädet. Ja, men de klarar sig.
Ja, men jag kan börja grina bara tänka på. Det var det värsta jag varit med om. Det är värre än att såga upp huvudet. Det var tur att hon inte var med i Amerika, för då ska du sedan till och med kåken ruska. Nej, fy fan, det har tagit liv av mig. Ah, skål, syren. Syren, nu ska jag börja spela skiten nu ikväll. Du får en sån där jävla huvud, Tommy. Som har ryttat efter att dra sig tillbaka för dagen.